Polisen fick in larm om skottlossning vid 17:07 på fredags eftermiddagen på köpcentret Emporia i Malmö. En gärningsman ska plötsligt ha börjat skjuta på varuhusets andra våning. Hundratals människor flydde från Emporia eller gömde sig i köpcentrumets butikslokaler när skotten föll. Flera på plats vittnar om kaosartade scener och minuter senare stormade poliser Emporia med dragna vapen. 22 minuter efter dådet klockan 17:29 greps en 15-årig pojke bara några 100 meter från brottsplatsen med det misstänkta mordvapnet fortfarande i byxlinningen. 31-åriga Shahin som är måltavlan uppges ha träffats av minst 3 skott i bröstet. En 39-årig förbipasserande kvinna träffas också av kulregnet och skadas allvarligt. Vittnen på plats talar om ett 20-tal skott ska ha avlossats. Offret dör på platsen och några dagar senare kan den 39-åriga kvinnan lämna sjukhuset då hon mår mycket bättre. Shahin är välkänd i den undre världen och han var ansvarig för Satudara MCs expansion i Sverige och hade en egen avdelning i Malmö kallad Assassins. Han var känd för att gilla att använda termosbomber som skrämseltaktik och har de senaste 5 åren spenderat majoriteten i häktet misstänkt för flera olika grova brott, bland annat för inblandning i dödsskjutningen på sin egen svåger och människorov. Han är dömd för brott vid ett flertal tillfällen och bland annat handlar det om narkotikabrott och misshandel. Den 14 januari 2022 hittades hans bror ihjälskjuten med ett skott i bakhuvudet i en bostad på Värnhem i Malmö. Den senaste tiden har han även levt med ett stort pris på sitt huvud i miljonklassen och han erbjöds hjälp att hoppa av men nekade till det. Skytten som är en 15-årig pojke från Göteborg anses vara en inhyrd torped utan koppling till offret och Malmöområdet. Han nekar först till brott men senare under helgen så erkänner han sig skyldig för mordet på Shahin samt mordförsöket på den 39-åriga kvinnan. 15-åringen som kommer från Göteborgstrakten var på rymmen från ett LVU-omhändertagande och har ett kriminellt förflutet. En stor utredning har satts igång och offret hade tidigare under dagen närvarat på rättegången för 3 andra Satudara MC-medlemmar gällande ett mordförsök i Bunkeflo i februari i år. Då ska de 3 männen ha skjutit från sin bil in i en annan bil mot en annan man tillhörande en rivaliserande grupp. Om gärningsmannen förföljde eller spårade offret från rättegången på något sätt eller om han lurades in i en fälla får utredningen visa. Kom med Shahin så kan vi lösa det allihop. Alla